The most important resource Fortum has is its skilled and committed employees. Every day, thousands of women and men contribute with their piece of the big puzzle in working towards our overall mission to be the next generation energy company. Every single employee in Fortum plays a vital role in achieving our business goals, and here you will get to meet one of them. Det jag gör på Fortum här arbetet är att jobba som handläggare på kundservice. Min vardag här på kundservice består av att hjälpa våra privatkunder med olika frågor. Vi har även en kundservice för våra företagskunder. De frågor som våra privatkunder kan ha är gällande sin faktura. Om man vill anmäla en flytt till exempel vid köp av ny bostad. Eller avtal, om man kanske har ett pågående avtal med oss som man vill förlänga. Eller om man vill teckna ett helt nytt avtal med Fortum. Absolut, det är det. Mm. Vad bra, men då vet jag det. Tack så jättemycket för hjälpen. Ja, jättebra. Tack så mycket. Ha en bra dag. Tack. Hej. Tack. Hej då. Jag har även fått chansen att jobba som utvecklingscoach och reklamationshandläggare i vår kundvårdsgrupp. I min roll som utvecklingscoach hjälper mina medansvariga kollegor i sin vardag här på kundservice. Våra reklamationsärenden är inte så många. Och det är någonting som jag och mina medansvariga kollegor är väldigt stolta över. Det som gör att jag trivs på Fortum är att under mina 3 år här har jag fått utvecklas, ta ansvar och känna tillhörighet. Och det är ingenting som jag trodde att jag skulle få känna på så här kort tid när jag började här. Just nu är jag delaktig i olika projekt för att utveckla Fortums verksamhet och vardagen för mina medansvariga kollegor. Och det är en väldigt upplyftande känsla att få vara med och bidra på det här sättet.